dags för en video till. Och den här gången ska vi lösa följande problem. Om vi tittar på en sån här mall för diabetes som jag redan har beskrivit förut. Så är ju inte den här mallen inbakad i programmet egentligen. Utan det här är ju någonting som man kan skapa själv. Eller dela mellan olika läkare, eller en hel region, eller en klinik, eller hela landet. Men det måste ju finnas ett lätt sätt att skriva de här mallarna. Och det har vi faktiskt också ett verktyg för, som vi kallar IOTA Ed, som ser ut så här. När vi öppnar den här editorn så börjar vi med att välja en template, en mall för mallarna. Mm. Och jag ska börja med en helt tom. Och jag ska skriva den mallen helt enkelt som jag visade för diabetes. Så att ni känner igen, åtminstone i början av det. Nu har jag fyllt i ett antal rader här. Och om vi jämför med den texten som kommer så ser vi naturligtvis att jag har skrivit mindre. Men det här är ju avsett att vara en kort demonstration också. Vad den här editorn gör det är att den producerar precis de mallar som IOTA Med behöver för att fungera. Och som ni ser är det ganska enkelt att hantera den här. Systemet som sedan tar hand om de här mallarna och distribuerar dem till användarna är någonting som läkaren inte kommer i kontakt med direkt. Men det här programmet är ju avsett just för läkare att komponera vårdprogrammet. Det var allt för denna lektionen.